fjärde och det står han då kvar, Lillen Olsson. I ledningen Kim Martinsson, Fredrik Karlsson. Och så har vi då på andra platsen, alltså Fredrik Karlsson, trea, Ola Moberg. Karlsson drar ifrån och kommer närmare Kim Martinsson. Fredrik Karlsson och Kim Martinsson har en stenhård fighter i A-finalen. Det är Ola Moberg som inte hänger med. Det är Kim Martinsson, det är Fredrik Karlsson. Fredrik Karlsson som har varit med i 150 år. Fredrik Karlsson kommer närmare. Han har ett bra tempo ner runt MC-banan. Det är Fredrik Karlsson som är alldeles klös i arslet på Kim Martinsson. Han kommer fram mot hoppet. Kim Martinsson, Fredrik Karlsson. Fredrik Karlsson Kim Martinsson för Fredrik Karlsson. Sen har vi då Ron-Eva Nilsson mitt i allt efter också. Då kommer Ron-Eva Nilsson utmanad. Då får ju Kim Martinsson en lucka. Här kommer Ola Moberg upp på en andra plats. Kim Martinsson är in i en drivaxel och på höga växlar. Det är Kim Martinsson i ledningen ute med målflaggen. Vi går ut med sista varvet. Kim Martinsson kommer alltså att ta hem A-finalen för seniorer. Kvällsracet 2016.